Kul att vara här. Jag är jurist. Jag jobbar på en organisation som heter Sveriges kommuner och landsting, SKL. Vi organiserar den svenska välfärden. Vård, skola, omsorg, vägar, lampor. Händer det så händer det i en kommun, i ett landsting eller i en region. Och för att klara utmaningarna i den svenska välfärden så behöver vi AI. Men behövs det jurister som jag? Behövs det juridik för att använda AI för att klara utmaningarna i den svenska välfärden? Det är en fråga jag ställer mig själv. Behövs det juridik för att AI-utvecklingen ska gå framåt i Sverige? Eller riskerar vi att hämma utvecklingen genom att skapa regelverk, skriva rapporter, ställa upp krav, kräva tillstånd för olika typer av AI-verksamhet och sen göra det ganska svårt och tidskrävande att få sådana tillstånd? Behöver vi massor av nya lagar eller behöver vi färre regler och mindre krångel? Det är någonting jag skriver om i den här boken Människor AI som jag hoppas att ni har fått allihopa. För när man tänker på framtiden och vad vi kommer att behöva i framtiden, då blir det väldigt lätt att det blir radikalt åt ena hållet det man tänker. Antingen är framtiden så otroligt ljus att vi behöver solglasögon allihopa. Eller så är framtiden ett kolsvart hål som ska undvikas till varje pris. Men det här nuet som vi står i och ni sitter i här idag, det innehåller ju både gott och ont. Vår samtid nu är ju inte vare sig entydigt ljus eller mörk. Och den här samtiden, vissa saker har ju blivit sämre, vissa saker har ju blivit bättre. Den här samtiden, det här ögonblicket vi är i nuet, det var ju nyss vår framtid. Inom statistiken så pratar man om något som heter regression mot medelvärdet. Om saker och ting får hända tillräckligt många gånger, då kommer de statistiskt sett att bli extremt bra vissa gånger. Extremt dåliga andra gånger. Men de allra flesta gånger så kommer det som händer varken bli extremt bra eller extremt dåligt. Det kommer att bli mitt emellan. Och det är det jag tänker att om man ska titta på nuläget när det gäller AI och juridik och vad har juridiken för roll? Att AI kommer innebära möjligheter, det har vi hört. Daniel har berättat att det går snabbt nu, utvecklingen. AI kommer innebära risker. Det är det många som säger. Vi kommer inte kunna förutse allting. Men om man tänker sig att den framtida AI-utvecklingen, och då pratar jag om den nära framtiden, att den blir ungefär som den framtid vi har hunnit uppleva hittills, den som har blivit vår samtid. Vissa saker blir helt annorlunda, men det mesta förändras i en någorlunda förutsebar takt. Då slipper man den här paniken som jag upplever att vi i samhället ibland får över att lagstiftningen hänger inte med i utvecklingen, hörrni. Ja, så är det nästan jämt. Det är ofta så att lagstiftningen, regelverket och hur förberedda vi det, så att säga, det offentliga Sverige, det byråkratiska Sverige är, det är ofta så att vi inte håller jämn takt med utvecklingen. Och jag har minst tre andra argument som jag tröstar mig själv med i alla fall. Att vi inte behöver oroa så mycket över hur mycket eller lite regler vi snabbt måste ha framme för att Sverige ska kunna komma framåt inom AI-utvecklingen. Och det första argumentet är att det jag jobbar med, det redskap jag använder i jobbet, är begränsat. Lagar styr inte verkligheten fullt ut. Lagar har helt enkelt en begränsad effekt på mitt och ert beteende i verkligheten. Det har en stor effekt, men den är inte 100-procentig. Lagar är ett viktigt styrmedel som vi i Sverige använder för att forma det samhälle vi vill ha. Men det är inte det enda styrmedlet. Och när det gäller sånt
som till exempel att stimulera en samhällsutveckling, att till exempel få svensk vård, svensk socialtjänst, våra offentliga funktioner, att stimulera dem till att använda all den teknik och alla de möjligheter som redan finns. Då är det kanske inte lagar just där som är det bästa medlet. Och det andra jag tröstar mig med är att det trots allt händer saker. Utvecklingen av lagar för den nya tekniken pågår. Och vi har faktiskt chansen att vara med. Som Sverige ser ut idag. Vi har chansen att vara med och påverka den här utvecklingen. Det går idag, just nu, att få tillstånd från Transportstyrelsen för att köra drönartaxi. I Sverige. Teoretiskt sett. Det är bara att skicka in. Men oj, vad mycket papper du måste skicka in. Men det finns inget förbud, utan regelverket är ju faktiskt förberett för detta. Både köra med last av personer och med pizza till exempel. Jag vet att det finns företag som efterlyser mer reglering för att våga satsa på AI. Och jag hoppas och tror att de som gör det, att de redan har en dialog med myndigheter och med politiker och att de fortsätter den. För det är nog bara så man kan skapa mer förståelse för vilken typ av regler vi vill ha. Framförallt vilken typ av regler vi inte vill ha. Och det är också så som myndigheter som till exempel Transportstyrelsen eller andra myndigheter kan förklara vilken roll vi som medborgare eller som företagare har i att vara med och forma reglerna. För när vi jobbar tillsammans så blir vi bättre på att skapa de regler och de system vi vill ha i samhället. Vi andra, vi som inte är, vi alla de andra på jorden som inte är de här 10 000 experterna. Vi är ju användarna. Det tredje argumentet för att jag inte oroar mig så mycket över hur mycket eller lite regler vi behöver ha för att AI-utvecklingen ska stimuleras. Det är att det behövs inte lagar om allt. Inte ens jurister tycker det. Fast det kan väl verka så, vi pratar hela tiden och liksom så. Men rättssystemet fungerar även utan heltäckande lagar. Som ni vet, en domstol kan ju döma av en fråga utan att svaret går att slå upp i en lagbok. Eller hur? Fanns det en regel för varenda situation som möjligen kan uppstå, då skulle juridik vara mycket enklare. Då skulle juridik vara en hyfsat stor databas. Med en sökfunktion. Istället så är det en yrkeskår. Vi har ett system med generella regler. Som man behöver tolka för att förstå hur de ska användas i en specifik situation. Advokater och åklagare tolkar reglerna. Och en domstol slår ofta fast vilken tolkning det är som ska gälla. Och det innebär att regler som redan finns kan användas på situationer som ännu inte har uppstått. AI kommer att innebära stora möjligheter som jag sa. Vi kommer inte kunna förutse allt. Men AI-samhället är ju faktiskt redan här till en viss del. Den framtid vi nu såg, den är ju nu vår samtid. Vi har ju självkörande bussar på våra gator idag. De är ju här. Det är lite lagom AI. De kör i 20 km i timmen. Men det går. Det går. Och robotic nurses, nämnde ju Christian. De är ju här. Webbföretaget Doktor 24. De berättar att de har Sveriges första AI-sjuksköterska som möter patienterna direkt. Det är sant. Wow, tänkte jag. Det där måste jag kolla in. Och så tänkte jag också som lite så här problemorienterad jurist att ja, men hur blir det med patientsäkerheten? Robotic nurses. Blir det bättre kanske? Sjuksköterskan som aldrig glömmer något. Blir det sämre kanske? Med robotsjuksköterska eller AI-sjuksköterska. För att jag som patient, att det är svårt att skriva en algoritm som gör att jag som patient känner mig hjälpt eller
trygg eller omhändertagen. Men det är ju inte riktigt hela sjuksköterskan som doktor 24 har ersatt, som du är. Och det här är ju inte AI-sjuksköterskan som ni ser på bilden. Det här är ju Fujis robotkompis Palro. Just den här bilden är från en fotoutställning vi har på SKL just nu. Och som man kan se även i Norrköping. För att AI är ju redan här, som jag sa, AI-samhället. Och det är lite lagom. Det är ju det som Christian talar om. Det är mera en chatbot. Så här ser Dr. 24s AI-sjuksköterska ut. Det är en triageringsfunktion. Man går in på webbsidan och skriver in vad man söker för. Systemet känner av nyckelord och använder de nyckelorden för att sortera en till rätt vårdnivå. En jättebra funktion, tycker jag. Och bäst blir den ju, som Daniel också har varit och Christian har varit inne på, att om man använder den som augmented AI, att man använder det ihop med en riktig sjuksköterska. Och jag menar, vi blir ju allt mer vana vid att möta den här typen av gränssnitt när vi använder olika tjänster. Vi förstår att det här är en funktion som ska underlätta för oss alla. Vi inser att den har sina begränsningar. Och vi känner oss inte. Vi känner inte att det här är särskilt revolutionerande kanske ens. Det är en ganska snäv AI vi talar om när vi möter den som konsumenter, som användare, som medborgare idag. Utvecklingen går jättesnabbt. Verkligen. Men än så länge så hänger vi ju med. Någorlunda. Vi som ska använda grejerna. Så att möjligheterna är enorma. Utmaningarna kanske också är enorma. Men det är ju också så att den approach vi kan ha, det vi kan säga till oss själva, det är vi kan fortsätta jobba tillsammans för att det här ska bli så bra som möjligt. Även regelmässigt. Roligt att vara här, hör ni. Hör gärna av er. Tack så mycket.